Ja, nu får du skärpa för nu filmar jag. Ja, hello. Jag sitter här med min gode vän Gunnar Nilsson från Lasse Stefans orkester. Hej Gunnar. Hej Kalle. Mår du bra? Jag mår jättebra. Ja. Kul att se dig. Ja, vilken fin symbol du har. Du, det här är fina grejer. Spelar du på Siljan? Ja. Varför då? För att det är bäst. Tycker du det? Ja, jag tycker det. På riktigt? Ja. Kommer härifrån. Ja. Låter de bäst eller? Det låter jättebra. Hur håller de då? Ja, det håller jättebra faktiskt. Om inte man har jävla otur och någonting med någonting. Nej. Nu slår ju du också som en häst sparkar ungefär, så att det är inte så konstigt om grejerna går sönder ibland. Nej, det höll jättebra. Ja. Jättebra alltså. Jag är jättenöjd med det. Du har haft Siljan länge? Ja, haft nu i 6-7 år. Ja. Så länge som jag spelat med lastbil. Ja. Och folk är nöjda också? Ja, vi är nöjda runt omkring också faktiskt. Ja. Även fast din personlighet kan ha vissa problem ibland, eller? Ja, med dialekten, eller vad menar du? Ja, jag menar det. Nej, men det är roligt för att känna dig. Det är lite folk fram och frågor så här, liksom. Ja, som balar här. Ja. Sådär, så att... Ja. Fina grejer. Töppa. Och vad händer nu då? Mycket spela? Ja, nu är vi bara lite lediga över det här. Sen drar vi igång igen med... Ja, och sen är det full spätta. Sen är det full spätta, ja. Och det är kul. Ja. Så nu ska jag ut och slå lite på det här igen. Ja, härligt. Ja. Tummen upp för Siljan då. Hej då. Hej då.